En route. På väg. På väg. He drives a motorbike. Han åker med motorcykeln. Han åker med motorcykeln. He rides a bicycle. Han åker med cykeln. Han åker med cykeln. He walks. Han går till fots. Han går till fots. He goes by ship. Han åker med fartyget. Han åker med fartyget. He goes by boat. Han åker med båten. Han åker med båten. He swims. Han simmar. Han simmar. Is it dangerous here? Är det farligt här? Är det farligt här? Is it dangerous to hitchhike alone? Är det farligt att lifta ensam? Är det farligt att lifta ensam? Is it dangerous to go for a walk at night? Är det farligt att gå ut och gå på nätterna? Är det farligt att gå ut och gå på nätterna? We got lost. Vi har kört vilse. Vi har kört vilse. We're on the wrong road. Vi har kommit på fel väg. Vi har kommit på fel väg. We must turn around. Vi måste åka tillbaka. Vi måste åka tillbaka. Where can one park here? Var kan man parkera här? Var kan man parkera här? Is there a parking lot here? Finns det någon parkeringsplats här? Finns det någon parkeringsplats här? How long can one park here? Hur länge kan man parkera här? Hur länge kan man parkera här? Do you ski? Åker ni skidor? Åker ni skidor? Do you take the ski lift to the top? Åker ni upp med skidliften? Åker ni upp med skidliften? Can one rent skis here? Kan man låna skidor här? Kan man låna skidor här?